Tjena, Kamal och Björn här. Ni har väl inte missat att Kamal och Joe har släppt en klotgrill. Deras Kettle Joe. Idag tänkte jag att vi ska kolla lite närmare på den. Monteringen var ganska enkel. Det tog ungefär en timme med upppackning och montering. Det enda som saknades var en 10 mm nyckel. Men nu är det dags att gå igenom grillen. Vi börjar uppifrån med justerbara toppventilen. Den går även att ta bort helt för att få maximalt luftflöde. Tar vi en titt längre ner hittar vi en stor tydlig termometer med skalor i både Celsius och Fahrenheit. Den återfinns på alla Kamal Joes grillar. Grillens sidobord är gjorda i metall och är fällbara. Gångjärnet är fjäderbelastat. För att få plats med din slow roller kan du enkelt höja locket. Som alla Kamal & Joes grillar har även den här halvmånegaller som går att placera i olika nivåer. Under gallret hittar vi fireboxen, i detta fall en kolkorg med keramiska plattor. Kolkorgen gör det enkelt att hålla rent, bara lyfta upp och skaka av. Lyfter man ur fireboxen hittar man askuppsamlaren. Den gör det enkelt att tömma aska innan nästa grillning. Du öppnar bottenventilen, drar ut asklådan, tömmer och sätter tillbaka igen. Bottenventilen är justerbar och med den styr du hur mycket luft som kommer in i grillen. Mellan de fyra benen hittar vi en avlastningshylla. Längst ner på grillen hittar vi fyra svängbara hjul, varav de två främre är låsbara. Till sist har vi slow roller tillbehöret. Den består av två delar. Den används främst till rökning och indirekt grillning. Här får du se hur den fungerar. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar videon. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi nästa gång. Hej då!